frisimslaget som sänkte det svenska rekordet rejält, men bara blir femma i finalen här om kvällen. I denna semifinal har vi också Danmarks Julie Hjort Hansen, Dietrich Österrike, på bana 3 Henke Tyskland, och på bana 4 med den bästa försökstiden är Mese Kovac, inte på något släkt, på något sätt släkt med Agnes Kovac. Vad krävs för att ta sig till final nu? Vi har två tider på 2:10.77. Det där är ju intressant. Men skulle det vara 8:e tid, då blir det omsimning. Ja, det kommer att ligga där mellan 10:77 eller 11:40 förmodligen. Belmonte Garcia, Spanien, bana 5. Giacchetti, Italien, bana 6. Och så då Petra Granlund, ursprungligen Stenungsund, här på bana 7. Personbästa på 100. Under minuten för första gången. Men där blev det bara ett lopp. Smolenova, Slovakien, bana 8. Vore väldigt trevligt om Petra kunde ta sig till en final. Semifinal nummer 2. 200 meter fjärilsim. Bra start på Granlund. Ja, det var det. Bra undervattenskickar hade under starten också. Ska ta och jämföra lite grann passetiderna på Monchel. De var ju riktigt bra. Det är Kovac som drar upp tempot i det här heatet. Och det går ännu snabbare. Det är en fruktansvärd öppning, 27:93. Kan den hålla? Granlund öppnar på 29:14 och är trea så lång. Lovande öppning. Petra andas företrädesvis åt höger, vrider huvudet. Ja, hon andas bara på det sättet till höger. De flesta andas rakt fram. Kovac i ledningen vid 100. Fortfarande ett ruskigt tempo. 1:00:21. Lurar hon Petra nu? Petra öppnar på 1:01:90. Det är en mycket bra öppning. Är inte det också för bra? Ja, vi får se nu hur du... 1:01:90. 32:76 är hon. Ja, det är väldigt snabbt. Håller hon det här så är det svensk rekord. Men jag tycker det ser jobbigt ut nu för Granlund. Fortfarande bland de tre bästa. Fortfarande kanske till och med tvåa. Kovac i ledningen, 1:34 ungefär, hade i föregående hit fransyskan. Nu är det samma fart. Och Granlund är där på andra plats. Ja, 33:90, det kostar ju på ordentligt. Där, där kommer en reaktion. Ja, då... Men hon håller andra platsen. Och nu tröttnar Kovac. Kovac i ledningen, men hon tröttnar. Kom igen, hon närmar sig konkurrenterna. Och Granlund kämpar på, strålande. Hon ser inte konkurrenterna. Hon andas ju åt höger. Hon ser dem inte. Nu passerar en. Nu passerar en till. Granlund tröttnar. Hon kan bli fyra. Sluta, men det är väldigt andra, jobbigt. Och Kovac vinner på 2:08:30. Får vi ett nytt svensk rekord. Granlund är fyra på 2:10:89. Och det är ett nytt svensk rekord. Och framförallt, det är final imorgon. Hon fixar den sista finalplatsen och slår bland annat ut den olympiska mästarinnan Jedrzejczak. Vad mycket fin skall på en tur där. Hon hade ju bra marginal, 48 hundradelar till Henke från Tyskland. Men hennes öppningsfart, Hans, den går väl inte att rekommendera igen. Hon öppnar ju på 1:09. Ja, men du vet att ska man vara med på den här nivån så måste man lära sig att tåla den farten. Så att det var väl bra att hon testade och nu lyckades du kanske lite slå en halv sekund långsammare. Men å andra sidan så får hon ju jaga, och hon jagar, får då jaga betydligt bättre simma. Hon har en nackdel